När var du med i landslaget, pojklandslaget för första gången och vilka spelare hade du med dig som är kvar fortfarande? Jo, det första gången jag var på landsläger, det var när jag var 15 då, på det här Bosö, efter att jag på Leite Hamsö, så var det första landslaget jag var på. Och efter det så var det då dags för första landskampen då, mot Finland då, som jag var också med. De som på det här lägret då, som var med då var ju både Ludde var med då, Augustinsson. Och det är de som var här då förstås. Eller? Ja. Ja, då var det nog bara Ludde som var med då, just från den första Bosön samlingen där. Sen var jag själv då, första landskampen mot Finland. Sen var Ludde med landskampen därpå då, mot Norge då. Så första landskampen mot Finland, då var det bara du från den här kullen som fanns med? Som är här idag, ja. Wow. När kom de nya in? Eller de nya, när kom de, när började de här komma in? Eller då var jag med direkt då. Man, jag tror de hade två vänsterbackar de ville spela med då. Så det var två dubbla landskamper den här hösten när jag startade upp då. Ena vänsterbacken spelade mot Finland och så fick Ludde spelade andra då, så han var med direkt och Vigge kom in, han kom in på hösten där, eller på vintern när han var med första gången. Det är 66-mannatruppen i december. Vigge? Ja, Viktor Lindelöf Nilsson. Ja, okej. Hur har det varit då och sen hänga med hela svängen då? Ja, otroligt, otroligt stort, otroligt kul. Jag kommer ihåg när jag gjorde min första landskamp där. Det var så oerhört stort att få uppleva nationalsången och spela för Sverige liksom. Sen har det bara utvecklats och blivit, det är alltid så fantastiskt att representera Sverige oavsett liksom om det varit U15 till U21 liksom, utan det är lika stort varje gång. Och det var en sån här P15-landskamp som var typ i Motala eller något då? Ja, den var väl längre upp än så. Den var väl lite utanför, jag tror den var, kan det ha varit, närheten av Skellefteå var det. Okej. Ute i skogen i Skellefteå, eller 200-300 där som liksom, mötte Finland. Och man kände sig som att spela A-landslaget ungefär. Det var så häftigt, det var så mäktigt att få spela för Sverige liksom. Det är ett av mina starkaste fotbollsminnen när jag kliver in på den matchen och får spela den landskampen. Det var så oerhört stort. Hur gick det då? Vi förlorade med 2-1 tyvärr. Mot Finland? Mot Finland, så det var inget. På så sätt var det väl inget bra, men jag minns den matchen är ändå så starkt. Den känslan att få representera Sverige, det var så oerhört stort. När blev du och ni en del av det här starka laget och när började det? Med U21 nu, det nya. U21 började, första samlingen med U21 som jag var med på, det var 2012 i Prag. Så det är lite ironiskt att man sitter här nu också, liksom då, som man var för två och ett halvt år sedan. Då. Det var första gången jag var med U21 då, 2012 mot Tjeckerna spelade vi emot då. Och det var starten då för den här nya kullen då, med 92-orna som äldst då. Sen så spelade jag match. Jag var väl inte riktigt med så här ordinarie, liksom, jag var inte alltid med i truppen. Liksom, och var jag med i truppen så spelade jag fast ingenting, i alla fall inte i början. Så, det tog väl för mig ganska lång tid. Jag kom väl, skrev sommar 2014 då, för ett år sedan var väl då jag fick börja spela. Börja konkurrera, närma mig liksom, elvan liksom, och börja få spela. Liksom. Och sen har jag, liksom, ja, jag har väl varit liksom, nära, liksom, jag har liksom, spelat en hel del och så på bänken och hoppat in. Och så. Så jag har fått väldigt mycket spel till liksom, varit väldigt roligt att få vara med i den här gruppen som har gjort så fantastiska grejer tillsammans. Det är helt sjukt egentligen vad vi har upplevt. Du, John Gretti säger att du är hans lillebror. Jag vet inte vad han menar med det egentligen, men hur mycket har du haft med John att göra och vad har det betytt? John har alltid liksom varit, han är 92 år och John, han är 94 år. John har alltid spelat i Brombaka. Han började då spela i Brombaka 92 år och jag spelade i Brombaka 94 år. Vi har gått i samma skola. Vi har sett oerhört mycket liksom på träningsledningar. Han har spelat med oss. Han har matchat också mitt fyra. Han har kommit ner och spelat när han har behövt matcher. Vi har spelat skola SM här tillsammans. Vi har tränat det tillsammans också individuellt. Jag tror att han är liksom en sån här, på något sätt, en förebild för mig då, som är lite yngre. Då, som en yngre spelare, en äldre spelare, så har han varit något som visat att det går. Liksom, gått vägen. Liksom, gjorde tidigt debut i Bepsala gjorde han och Fidel City. Så han har alltid varit en förebild. Liksom, och betyder väldigt mycket för både mig och de yngre spelarna som är efter honom. Ni är lika galna att träna då, har jag förstått. Ja, vi älskar att träna. Det tror jag många BP-spelare gör ändå. Liksom att man är uppväxt som liksom att man ska liksom träna hårt. Och en sån mentalitet är liksom att viktigt att vinna och allt upp. Alltså, det har man med sig där liksom, och det tror jag de flesta som kommer upp, både jag och John som är här nu. Och de som också kommer komma nu som har det där, att man vill väl, man tycker om att träna och man gillar att älska att vinna. Den ständiga frågan om det som har med BP att göra. Är det för mycket matcher? Är det för mycket utslagning?
Och nu är ni ju ändå tre stycken spelare här, Augustinsson, Guidetti och du som ändå har gått den vägen, även om du spelar i, har spelat i annat lag efter det, och de andra också. Vad säger du om det man gör i BP? Är det bra eller är det dåligt? Eller hur ska man se på det? Det är svårt att säga på. Det tror jag är individuellt mycket. Vad olika för olika individer. Jag tror att för mig och för Ludde och de här så hade vi inte, jag tror inte att jag hade spelat på elitnivå idag om inte jag varit för BP. Jag tror att för BP, för mig så fick jag den skolan och mycket det jag är som spelare idag, det jag är bra på, det fick jag liksom lära mig tid, liksom vi, och mycket av den människan också som jag är idag också mycket fostrad utav liksom de spelarna och de klubben, råpåkarna har liksom gjort mig till den, både fotbollsspelare och människan, det är själva grunden som jag är på. Så för mig då, för jag kan bara svara för mig själv igen, så är jag oerhört tacksam över att ha fått mina 7 år i BP, den fotbollsgrunden som jag har fått därifrån. Tror du att konstgräs fotboll kommer att förändra svenska elitspelare? Jag vet faktiskt inte riktigt, det är svårt att säga det tycker jag. Jag tycker att klart, det blir ett annat spel på konstgräs, det blir det. Sådär. Men det är olika delar i det, många säger att det här med pressspel är blir svårare på konstgräs till exempel, men i mitt tycke, det är klart det är skillnad, men jag kan tycka att om du spelar på en bra gräsplan så hur lätt är det att pressa då? Alltså om du jämför med konstgräs, är det verkligen så mycket en bra gräsplan, den som är så, bollen rullar lika perfekt där, är det så lätt att pressa då? Just om man tar det argument så kan jag tycka att det inte är så stor skillnad egentligen, kan jag tycka, men det är klart det är olika skillnader och det sliter lite olika på kroppen och sådär, så det är klart att jag tror att gräs är skonsammare längden för kroppen till exempel, men jag vet inte, jag tror att vissa lag har inte möjlighet att spela på gräs liksom i Sverige och med klimat och sådär, så jag tycker inte konstgräs behöver vara fel heller. Många menar att konstgräs innebär att man ofta spelar rakt på spelare istället för att spela framåt så att säga. Håller du med om det? Ja, jag kan förstå vad folk menar lite grann. Att det är klart att det blir som om att bollen glider lite mer kanske och sådär, att man kanske behöver träffa spelaren lite mer sådär. Jag själv upplever kanske inte att det är alltså, jätteskillnad mot gräs då. Jag ställer frågan till dig eftersom du ändå är en del av konstgräsgenerationen om man får lov att säga så. Nej, jag, det är klart, jag tycker att det är skillnad på konstgräs och gräs, men jag tycker att det stora skillnaden är om du spelar på konstgräs och så går du över till en lite sämre gräsplan. Då tycker jag då är det väldigt stor skillnad och det skiljer sig väldigt mycket. Men de här bästa gräsplanen tycker jag, i mitt tycke så är det inte så stor skillnad mot konstgräs tycker jag. Du har inte haft några problem att akklimatisera sig dig till de gräsplanen du... Nej, som i Holland till exempel, där det finns väldigt få konstgräsplan. Nej, det tycker jag inte. Jag tycker att jag föredrar att spela på gräsen, måste jag säga. Jag tycker det är skonsammare för kroppen. Jag tycker att det är lite mjukare framförallt. Det tycker jag är bättre. Sådär. Men jag tycker inte att själva spelet är så stor skillnad på konstgräs. Det är klart, det är lite skillnad på vissa saker. Vissa konstgräsplaner är extrema. Då är skillnaden lite grann, tycker jag. Du fick ju spela på kanten väldigt mycket i Djurgården. Och så fort du hamnade i Holland så var du central spelare. Varför tror du att det blev så? Ja, skulle jag säga att jag kanske är en centralspelare i grunden, skulle jag väl, när jag kom fram så har jag väl varit centralspelare. Jag spelade lite grann på kanten när jag var yngre och sådär, men jag ser mig själv som en centralspelare där. Och var det jag fick spela i Djurgården då, först då. Sen kom det ju säga att jag hade två väldigt bra innefältare i Djurgården också just den perioden då. Då försökte jag väl få in mig på plan framförallt då. Och då blev det väl kant då, på grund av att vi hade två spelare som var väldigt bra just då, Adde Johansson och Daniel Amartey då. Så då blev jag lite utflyttad på kanten då. Och sen började vi tränare och sådär, så blev jag kantspelare, så fick jag vara kvar där och så var jag kant där ett tag och sen gick det rätt bra på kanten till slut då, men då gick jag alldeles sönder och så fick jag spela in med fältet igen då sista hösten då i Djurgården, så det var inte obligat. Jag ser mig själv som central mittfältare, men jag tycker också det är viktigt att man är flexibel, man både kan spela liksom centralt och kant, utan man vet aldrig liksom vad som händer i karriär, vilka spel man konkurrerar med och jag tycker alltid det är bäst att vara på plan utanför, för det är det som är roligt, att vara på plan. Oavsett vad man får spela. Ja, precis. Utan det är roligt att vara på plan, man får med och bidra. Liksom, så, det är en bra inställning. Sen ser jag mig själv som central mittfältare och jag tycker jag har hittat väldigt bra i Groningen där. Det har liksom fått en roll där som passar mig bra, där jag verkligen vill spela. Liksom. Ja, det är ju känt att du en gång var med Lilla Sportspegeln och trixade med bollar. Och jag såg det här på en uppvärmning, eller du och vem var det? Stod och höll på med bollen. Sam Larsson. Sam Larsson ställde på lite bollen, lite sköna tricks. Han har också några coola tricks. Hur mycket av det finns kvar i dig att leka med bollen? Ja, nu när du är som elitspelare.
Ja, mycket. Jag älskar att leka med bollen ändå. Alltid kul att liksom, hålla på med den. Liksom, jag har alltid gjort det. Liksom, och det är väldigt roligt liksom, att få vara med och förtjäna bolltouch. Liksom, och jag tror aldrig du kan ha för mycket bolltouch på en boll. Skulle du kunna ställa upp en sån här tävling där? Trickstävling med de allra bästa? Nej, så bra är jag nog inte längre. Jag är ganska bra tror jag, för att vara fotbollsspelare, men jag är långt ifrån de här freestyle-specialisterna. Där har jag mycket att hämta tyvärr. Hur mycket tränar du då, förutom när du tränar med laget? Jag tränar en hel del. Jag tränar ju, det blir lite mindre och mindre, så jag tränar väldigt mycket, framförallt när jag kom upp där i början i Djurgårdens A-lag och sådär. Men sen har det blivit det att man måste lägga upp det för att kunna vara bra på matcher och sådär och anpassa lite mer. Men jag tränar en del, liksom, jag tränar mycket extra fortfarande. Liksom, och, men på andra sätt kanske vad jag gjorde förut, istället för kanske att jag hela tiden står och nöter liksom, skott och sådär, så kanske jag kör andra saker som rörlighet och koncentrerar mig på återhämtning istället. Men det finns olika sätt att träna extra på, så då får man formulera det, men jag tränar inte lika hårt som jag gjorde när jag var yngre. Du är ju inte speciellt stor, och det får du höra ofta. Men det finns ju småspelare som är jävligt bra. Skitbra till exempel. En sån en i Barcelona. Men förutom att göra några jämförelser i övrigt, kan det vara svårt att hävda sig i Sverige just med tanke på att man där kanske hellre väljer större spelare? Ja, jag tror att det kan vara lite så. Jag tror att om du ska vara i en sån serie då, i Allsvenskan, där det är lite mer dueller tror jag i de flesta andra ligorna. Så tror jag det krävs att lite mer av en kortare spel. Det behöver vara lite rappare, lite mer snabbtänk, lite mer på tå, lite mer på. Jag tror det krävs att du är lite mer påkopplad, lite mer alert. Jag tror du måste vara mer på tå framförallt, mer, och bra tränare framförallt tycker jag. Är det bra eller dåligt att vi så gärna ser att en större spelare går före en kanske en mindre spelare? Det är olika från lag till lag tror jag. Sen tycker jag att det kommer börja komma en ny generation spelare också, med nya spelare som har andra egenskaper. Jag tycker det kommer fler och fler. Men sen är det klart liksom att lag och tränarna får med liksom lagen på sina sätt. Liksom, och de gör ju det för att få ut sitt lag av mest. Liksom. Så det är svårt att säga. Det är olika också från tränare till tränare man ser på det. Och så där, men i Holland ser man annorlunda på det, utgår från. I Holland ser man väldigt mycket annorlunda på fotboll överhuvudtaget. Alltså, fotbollen är ju framförallt helt annorlunda i Holland än man är i Sverige. I Sverige är det lite mer, framförallt är det mycket mer zon och kanske liksom, det är mer liksom, jag vet inte hur ska man förklara det, liksom, men det är, jag tycker att matcherna är väl lite mer, organiserade kanske, men de är annorlunda i alla fall än vad de är i Holland. Jag skulle säga att det är mer böljande spel i Holland. En annan form av taktik du spelar i Holland, lite mer öppen taktik. Mer, jag skulle säga att du litar mer på individen som ska fixa det lite grann. Medan i Sverige är det väldigt större mycket risker, va? Ja, större risker, och man räknar på sig liksom att spelarna ska klara av liksom det man ska göra. Liksom, lösa, så liksom. Har det varit lättare för dig att spela i Holland än i Sverige? Ja, jag skulle nästan säga ändå. Jag tror nästan att det är nästan ibland för mig då, individuellt tror jag nästan att jag har lättare faktiskt ibland att spela i Holland, tycker jag. Av olika anledningar som är svårt att kanske gå in på, men liksom, så här exakt, men jag kan tycka att jag kanske passar bättre i Holland. Jag känner att jag klickar väldigt bra där. Det här mästerskapet har så här långt varit en häftig upplevelse. Kan du beskriva lite hur den har varit för dig så här långt? Ja, det är fantastiskt tycker jag. Att få en del av den här gruppen framförallt som gång på gång fortsätter att överraska. Första matchen mot Italien med 10 man, lyckas vända den, förlora mot England, men lyckas ändå liksom ta sig vidare ändå, med ett mål i 89 minuter mot Portugal. Så det har varit otroligt roligt att få en del av gruppen. Personligen så är det alltid jobbigt att inte få med och bidra första matchen så där man får titta på, men är oerhört stolt liksom ändå laget att få med om det. Sen tycker jag att jag gjorde en bra insats när jag fick spela mot England där sen. Och var såklart besviken att man inte får spela igen mot Portugal, som alla spelare som inte får spela är liksom. Men fick jag hoppa in tiden då och fick till och med sätta dit kvitteringar som gjorde vi här. Så jag är klart att jag är jättenöjd. Dels att jag det jag gjort liksom, och dels att få vara en del av det. Hur var den upplevelsen att få göra det där målet? Det är ju så få som får vara med om att spela en sån avgörande roll i en sån viktig match och som jämförelsevis en relativt stor match.
Hur var den upplevelsen? Ja, det var en jättestor upplevelse för mig. Svårt att förklara. Jag har gjort så mycket mål i min spelarkarriär. Och det tycker jag är ett så oerhört viktigt mål för Sverige då, som gjorde att vi dels gick till U21-final, dels gick till OS. Och, ja, det är otroligt stort liksom, att se den glädjen man får av folk runt omkring, lagkamrater, fans, personer hemma. Liksom, många som verkligen är glada liksom, för det målet. Det är oerhört stort att få göra sånt mål. Tänker du på OS? Nej, egentligen inte. Du kan ju vara med där. Ja, det är klart att alltså, tänker jag väl inte, men på något sätt det finns jag där. Och man är väl lite stolt också att man har skjutit Sverige till OS. Det kanske inte sticker under stol med att det är värre med hjärtat att kunna säga att jag nu sköt Sverige till OS det här året. Jag har inte att skryta med dig när du sitter där en dag. Ja, kanske. Det finns säkert mer att skryta om också. Vad är din absoluta målsättning med det här fotbollslivet? Min absolut största dröm är att jag ser Sverige spela final och vinna det. Det är min absolut största dröm. Sen kommer det krävas en enorm prestation först och främst mot Danmark nu för att kunna vinna mot dem. Utan vi mötte ju Danmark för 10 dagar sedan. Och då såg väl alla att Danmark var ett betydligt bättre lag än många trodde de kanske var. Och nu har de fått alla sina spelare tillbaka också, som inte var med. Så vi mötte ett väldigt, väldigt bra Danmark som man kommer ihåg. Så det kommer krävas en jätteprestation för att ta sig finalen. Men jag tycker att den här gruppen visar att det finns inga begränsningar och vi fortsätter överraska och vi hoppas fortsätta med det.